Yeah, tjena allihopa och välkomna till dagens YouTube-video och mig Robin Omega. Och i dagens video så kommer det vara en market update som vi kör varje söndag. Och jag är nu tillbaka nere i Spanien, har börjat få upp min setup här nu och kommer börja köra ut en hel del videos nu i framtiden. Kommer försöka köra runt tre videos i veckan från och med nu, där vi även kommer börja slänga in lite vloggar. Så det ska bli kul, det är många som har gillat dem innan, så det ska bli skönt att kunna komma igång nu igen. Komma till ro lite då vi nu ska stanna Spanien ett tag. Men jag tänker att vi tar det i en annan video. Ikväll så är det market update. Vi ska kolla på index, vi ska kolla på aktier och krypto. Och se lite vad som händer runt om i världen. Det står att hoppa in i datan nu. Och som vanligt, om du är ny på kanalen, glöm inte att likea, prenumerera. Uppskatta allt stöd väldigt, väldigt mycket. Så vi kan fortsätta växa här på kanalen. Men med det sagt, låt oss hoppa in i dagens video. Yes, och börjar vi då kolla på makrodata och lite ekonomiska event, så kan vi säga att måndag så har vi det väldigt, väldigt lugnt. Hoppar vi över sedan till tisdag så kan vi se att det händer inte jättemycket heller. Väldigt mindre rapporter, men inget större. Hoppar vi över till onsdag däremot så har vi ett väldigt, väldigt stort event som man måste hålla koll på. Och detta är Fed i USA kommer hålla en presskonferens, möten och liknande och diskutera ekonomin. FOMC, Economic Projection, Statement, Funds Rate och Press Conference. Så de kommer helt enkelt gå igenom om de kommer höja räntorna eller när de kommer göra det. Så det här är någonting som kommer få en väldigt, väldigt kraftig påverkan på marknaden. Speciellt ifall något oväntat skulle hända. Så klockan 8.20 då på onsdag kväll vill man hålla koll på det här vid Active Trading, då det kan få en väldigt, väldigt stor påverkan på marknaderna. Så håll koll på detta vid 8 på onsdag. Torsdag så har vi lite PMI-data runt om i Europa och USA, så alla dessa kan vara intressanta att hålla koll på. De brukar oftast bara påverka Forex, så är man Forex-trader så är dessa väldigt intressanta. Annars brukar det inte vara någon större påverkan. Men vi har sedan unemployment claims som kommer varje onsdag från USA och lite PMI från USA. Så är det någon PMI-data man ska kolla på, så är det den från USA, då det oftast den som påverkar marknaderna. Och hoppar över till fredag, så ganska lugnt förutom att Fed Powell hoppar in och håller ett tal här vid 4-tiden. Och det är också någonting man vill hålla koll på. Så Fed Powell pratar 16.00 på fredag, kan mycket väl ha en stor påverkan på marknaderna. Men det var en liten intro kring de ekonomiska eventen och rapporter som kommer under dessa vecka. Låt oss hoppa in i våra grafer. Yes, och börjar vi kolla på Nasdaq så ser vi att den föll väldigt, väldigt tungt under fredagen. Ungefär nästan 1,5%. Vi stängde exakt på 1,38% och föll direkt vid öppning och fortsatte falla under i princip hela dagen. Under fredagen så hade vi också ett event som kallas för Quadruple Witching, vilket är när flera antal optionskontrakt går ut på samma dag, såsom aktier, index, futures och liknande, vilket ofta leder till hög volatilitet och även försäljning. Och kollar vi på Nasdaq så ser vi att vi närmar oss en intressant stödnivå nu, vilket är 50 dagars moving average, vilket kan mycket väl skapa stöd. 50 EMA brukar kunna skapa ett stabilt stöd för både index och aktier. Så detta är en nivå jag bevaknar väldigt, väldigt noga här just nu. Skulle vi bryta igenom den nivån, ja men då kommer vi nog falla ner till tidigare stödnivåer, vilket kommer vara här nere. Så får vi se lite hur det rör sig, men bevaka först och främst 50 dagars moving average för potentiellt stöd för Nasdaq. Och som vi precis gick igenom, under onsdagen så har vi ju ett Fed-möte, och jag tror faktiskt att det mötet kommer sätta tonen på hur vi kommer stänga nästa vecka. Är det ett positivt möte och de pratar positivt och bullish och marknaden inte blir för rädda, då kan det nog vända på uppåt igen. Men skulle de börja snacka om, ja vi kommer sluta att ge stöd till marknaden, sluta köpa bonds och liknande, ja men då kan vi nog fortsätta neråt till den här nivån. Det är faktiskt inte omöjligt. Så vi får se lite vad som händer under det Fed-mötet och hur vi rör oss under veckan. För det är faktiskt någonting som finns väldigt, väldigt mycket ögon på och är ett viktigt, viktigt möte. Men det är i alla fall de här två stödnivåerna jag kollar på i Nasdaq.
Och kollar vi sedan i S&P 500 så ser vi att S&P är på väg igenom den stödnivån som jag gillar att kolla på. Men vi ser att från time to time så brukar även S&P falla ner till 100 dagars moving average och finna stöd där. Så just nu faller vi ner genom 50 dagars moving average och jag kollar på en nästa starkare stödnivå vid 100 dagars moving average som kanske kommer möta upp priset där. Och det skulle då vara en nedsida tillfället på ungefär 1,4%. Så den stödnivån jag kollar på S&P 500, samma sak där, viktigt att se hur Fed-mötet kommer att gå. Men det är den här nivån jag kollar på för stöd i S&P 500. Och jag tror faktiskt att det här är ett stöd som förmodligen kommer hålla under nästa vecka ifall vi kommer ner hit. Och sen får man göra en ny bedömning nästa helg helt enkelt och se hur vi har rört oss under veckan och om stödet höll och kolla på nya nivåer. Men det är i alla fall första nivån jag bevakar i S&P. OMX30 kan vi se här att faller också en del nu i fredags, men kan nog falla lite till på måndag beroende på hur alla terminer ser ut. Vi får se lite här. Den är dock direkt vid en stödnivå här. Vi har tidigare haft ett stabilt stöd där. Men nästa stödnivå som jag bevakar skulle vara här nere vid 150 dagars moving average beroende på vad den kom upp. Och det är ju då den här blåa linjen här. Det är nästa moving average som jag gillar att kolla på för stöd. Men samma sak här, 100 mig har den gått ner till innan och då har den hållit. Så jag fortsätter bevaka på den. Vi har faktiskt bara testat den här en gång det senaste året ungefär. Men det är nästa nivå jag kollar på. Eller vi kan säga att det var här nere i november. Vi testade 150 mig, den blåa linjen. Så vi får se lite om den skulle ta sig ner hit igen. Svårt att säga, men jag tror nog ändå att den kan hålla sig hyfsat bra här uppe vid det här stödet. Men vi får se lite hur terminerna rör sig under måndagen. En sak som är lite oroväckande, det är dock att VIX går upp 11%. Och när VIX går upp, som då är volatilitetindexet för S&P 500, då betyder det att det sker väldigt mycket försäljning och det är inte positivt. Och den är nu uppe över 20 dollar och gick upp 11% i fredags, vilket tyder på att det skedde mycket försäljning. Så det här är bearish och det är någonting man ska vara medveten om nu när vi går in i nästa vecka. Så intressant att kolla på vår stödnivå i index och se om de kommer fortsätta hålla. Med det sagt, låt oss hoppa in och kolla på lite aktier. Kollar vi på Paradox så har den gjort en väldigt, väldigt intressant rörelse den senaste tiden. Så har gått här lite mer sidled och smått neråt. Och sedan här så kom det nyheter om en ny vd som varit med från början också. Men nu hoppar på som vd igen. Och aktien flög hela upp 20%. Men detta var inte direkt någon nyhet som ändrade bolag fundamentalt rent nu kortsiktigt, utan detta kanske är något mer långsiktigt under de kommande åren, att han lyckas skapa deals och göra och leda bolaget bra helt enkelt. Men då det inte var någon påverkan just nu så föll Paradox rakt ner igen, då det inte skett någon direkt större fundamental ändring för bolaget. Och det är sånt man kan kolla på när man ser en nyhet, där man kan tänka till exempel om ett företag får in en order på 100 miljoner säger vi. Ja, men då har ju faktiskt tillkommit fundamentalt värde. De har fått in intäkter, de har fått in jobb. Okej, bra. Men till exempel nyheter om en vd. Visst, det är positivt och det finns väldigt mycket potential för den här vd:n. Men ingenting har ju förändrat för den här vd:n har lyckats prestera, har tagit in ordrar, kontrakt, samarbeten och så vidare. Vilket gör att den här typen av nyheter kan oftast falla ganska hårt igen efter den spikar upp. Så det är något bara man ska vara medveten om vad för typ det är av nyhet och om det är sustainable uppgång. Alltså om uppgången är rättfärdigad av nyheten. I detta fallet så gick Paradox upp 20% på i princip endast den nyheten, vilket inte direkt var sustainable, så aktien föll ner igen. Vid de här nivåerna, svårt att säga vad Paradox kommer gå. Ingenting som jag personligen bevakar för trading här just nu för kommande vecka. Men jag tänkte att det var ett intressant exempel att ta upp ur rent läroperspektiv. Ett annat bolag som är intressant, som kan vara intressant tillbaka, det är Crunchfish. Och Crunchfish brukar falla hårt och sen flyga upp till 20 i mig, går lite, sen studsar vi upp igen,
sen tappar den och sen brukar den studsa upp igen. Och det är faktiskt lite vi har kollat på för Crunchfish under nästa vecka och se om vi kan få ett bounce upp mot 20 i mig. Vi kanske är någonstans mellan runt en 10-20% uppsida som går att hämta i Crunchfish. Så att det är något jag bevakar. Ofta så har aktier det här mönstret, till exempel att man har, vi säger att detta är ett moving average och detta då är priset. Vi säger att vi går ner, så går den upp, ner, upp, ner, upp och rör sig i det här mönstret. Och nere då vid de här bottnarna så kan det då finnas väldigt intressanta köpmöjligheter i den här botten här, i den här botten här och den här botten här. Och de är inte alltid de lättaste att fånga, men jag tycker att Crunchfish ser ut att börja bottna ut här i den här stilen här. Vi har en lägre low, vi har en lägre low, vi är kraftigt översålda, McDiven och bullish. Så jag tycker absolut att Crunchfish är en sant tillbaka här för ett potentiellt tryck upp mot 20 EMA och då 110-15% mellan 10-20% på endast en vecka. Så jag tycker absolut det är intressant att bevaka i Crunchfish. Med det sagt, låt oss gå över till de amerikanska aktierna. Roku. Jag tycker Roku är intressant här. Den är vid en horisontell stödnivå. Vi kan se här. Detta är en nivå som hållit här flera gånger tidigare. En gång, två gång, tre, fyra. Och nu är den vid den här nivån igen. Det jag först och främst hade kollat på Roku är också som Crunchfish att den studsar upp till 20 i mig. Vilket är uppsida på 4-5%. Detta kan till och med vara en daytrade. Vi ser att Nasdaq börjar återhämta sig. Då kan detta vara en aktie som går upp 4-5% på en dag utan problem. Så Roku tycker jag är intressant tillbaka. Antingen som en daytrade upp mot 5% här. Eller att man satsar på att den swingar uppåt en 12-13%. Men först och främst hade jag faktiskt bevakat för en daytrade. Då Roku kan få det tuffare vid 20 i mig här. Och när jag säger daytrade, det enda jag menar är att jag köper och säljer positionen samma dag. Det är ju exakt vad en daytrade är. Men jag tycker det är intressant att bevaka. Kollar vi lite indikatorer så kan man säga att stochastic, oversold, MACD bearish. Eller MACD håller på att slå bullish här. Har varit bearish en längre tid. Men det ser ut som det positiva momentumet håller på att möjligtvis ta över här nu. Och att vi börjar peka allt mer uppåt. Så Roku tycker jag är fortsatt intressant. Eller är intressant att kolla på de här nivåerna nu för ett potentiellt swing uppåt. Palantir, ett bolag som jag pratat mycket om tidigare. Jag har gjort videos på den på kanalen förr. Har du inte sett dem så kolla in på dem om du är intresserad av Palantir. Detta är ett bolag som jag tror på väldigt mycket långsiktigt av positioner i. Och bryter faktiskt uppåt under torsdagen över tidigare motstånd. Så Palantir är nu. Ser väldigt bullish ut. Det är möjligtvis att den går ner och testar den här nivån här igen. Men det finns även chans att den försöker ta target på tidigare toppar. Vilket är en uppsida på hela 35%. Detta är dock inget bolag som jag tradar. Utan det är ett bolag som jag har långsiktiga innehav i. Och jag tror på det här bolaget långsiktigt. Och Palantir bryter ut här nu. Och kan absolut vara intressant att hålla ett öga på ifall den börjar trycka på mer uppåt. Zoom. Zoom befinner sig vid en horisontell stödnivå här. Vi har ett horisontellt stöd här som ser ut att hålla. Vi har en bullish pin bar följt av ett grönt candle här som ser fint ut. Och lite samma sak här. Eftersom 20 mig brukar skapa motstånd så hade jag först kollat på kanske en daytrade upp till de här nivåerna på mellan 56%. Hade jag swingat den, då hade jag nu kollat på en längre swing trade på några veckor för en potentiell gap close, vilket är någon uppsida på ungefär 18% från nivåerna vi är nu. Så jag tycker absolut det är intressant att bevaka i Zoom. Vi är vid en stödnivå, hade kollat för en daytrade först upp mot 20 i mig och runt 300-305 dollar. Hade jag swingat den så hade jag kollat på en uppgång mot 18% nivåerna. Det var jag bevakat i Zoom. Johnson & Johnson,
har tagit ganska mycket stryk. Det är ett bolag som kan vara intressant att bevaka. Men man får nu se det, antingen får man size upp och ta en större position, eller se det på lite längre sikt. Faller ner här till 200 dagar moving average, vilket generellt brukar skapa stöd. Och när man gjort det tidigare så har den flygit upp ungefär runt en 10%. Sen vill jag kunna en annan gång. Det var också upp runt en 10%. Annars har vi inte sett någonting liknande där. Och jag tycker absolut det är intressant att se Johnson & Johnson, om den vill trycka upp mot tidigare topp här igen. Absolut inte omöjligt. Men detta är lite mer av en safe play. Jag tror inte att den har jättemycket nedsida. Dock så kan den kanske röra sig mycket i sidled. Så detta kanske mer ett safe play. Är vi ett väldigt, väldigt tydligt stöd här nu, som är 200 dagars moving average, så nedsidan är väldigt begränsad. Men uppsidan är inte jättestor heller. Men vill man ha ett safe play nu när det är väldigt volatilt, så tycker jag Johnson & Johnson kan vara intressant att kolla på de här nivåerna för en swing trade, för att plocka kanske lite säkra procent. Även om man till och med vill gå ut vid de här topparna vid 4%, så går det att göra. Men som sagt, detta är ingenting jag har gjort med mindre kapital, utan det kan vara man har en större cashposition, så kan detta vara ett sätt att plocka ändå kan vara 4% avkastning på en månad, om man nu hellre vill skydda sitt kapital lite. Men ja, Johnson & Johnson var det. Bitcoin rör sig inte jättemycket här, vill jag ändå påstå. Går vi in i timmesgrafen här, så kan vi se att vi har tuggat i sidled väldigt, väldigt mycket här den senaste veckan. Vi har brutit på uppåt, nu tappar vi lite igen. Ganska neutral syn på Bitcoin. Vi har ett starkt motstånd vid 50 000. Så jag tror faktiskt vi kommer fortsätta röra oss en hel del i sidled här. I Bitcoin. Och är ganska neutral till Bitcoin helt enkelt. Samma sak gäller Ethereum. Väldigt, väldigt neutral till Ethereum här. Jag köper ingenting, jag säljer ingenting personligen. Väldigt, väldigt neutral syn. Går vi uppåt lite mer, då kan vi kolla på att sälja. Dippar vi ner mot 3000, då kan jag tänka mig att köpa lite till. Men vid just de nivåerna nu så är jag väldigt, väldigt neutral till just Ethereum. Kollar vi på silver, så ser vi att silver börjar ta lite mer stryk här. Vi fortsätter falla lite, men vi är vid en väldigt, väldigt tydlig stödnivå. Den här stödnivån har hållit nu i över ett år och är väldigt, väldigt stabil. Så vi får se om den fortsätter att hålla. Som sagt, silver är någonting som jag håller långsiktigt i min portfölj för att ha en hedge mot inflation helt enkelt. Så den mindre del i portföljen, men det är för att den ska vara lite mer diversifierad helt enkelt. Så det är min exposure som jag har mot silver. Om det fortsätter falla, ja, då kommer jag kolla på att fylla på lite till. Annars är jag bekväm i den position jag har. Skulle den här nivån brytas, ja, men då kan vi nog falla ända ner mot 20 SEK. Det är inte omöjligt. Så det är absolut någonting som man, om man vill trada silver, så kan det vara intressant att kolla på att shorta ifall den här nivån skulle brytas. För att vi kommer nog se ett starkare fall ner, kanske mot en 20 dollar då. Så skulle den här nivån brytas, hade jag faktiskt kollat på shorta silver. Och det kan man göra till exempel med mini futures, både på Nordnet och Avanza. Men ja, det här var den här videon som sagt. Vi får se lite hur terminerna ser ut imorgon. Vi bröt igenom några tidiga stödnivåer här uppe vid 20 i mig, till exempel på Nasdaq. Och närmar sig stödnivåer här nu som är intressanta att bevaka. Men ja, det här var den här videon. Som sagt, om du uppskattar mitt content, droppa gärna en like, prenumerera gärna på kanalen. Uppskatt allt stöd väldigt, väldigt mycket. Och som sagt, kommer börja skicka ut ungefär runt en 3 videos i veckan från och med nu. Så förbered dig på vloggar, intressanta entreprenörsvideor, trading, investering. Ska bli väldigt, väldigt kul att komma igång på riktigt igen med YouTube. Men med det sagt, det här var Robin Omega och jag säger ciao!